Vad fick dig att tacka ja till det här uppdraget? Flera olika saker. Självklart att det är fantastiskt viktiga uppgifter och uppgifter som jag tycker ska bli väldigt spännande och intressant att jobba med. Jag får lära mig lite nya saker, men det finns också en del saker som jag har. Det ligger i närheten av det jag har jobbat med förut, så att, det känns som en bra övergång mot någonting lite spännande. Vilka är de viktigaste frågorna som du går in i här? Det finns ju flera saker. Det är självklart liv och hälsa. Både liv och hälsa på arbetet, men också liv och hälsa av arbetet. Men andra frågor som jag har varit i kontakt med i mitt nuvarande jobb är frågor om arbetslivskriminalitet. Och annat som jag har jobbat med mycket genom åren är ju jämlikhet och delaktighet. Så det betyder ju att möjligheten för många att delta i arbetslivet och det sätt som vi utformar arbetsplatser på är en fråga som ligger mig varmt om hjärtat. Det går ju inte att komma ifrån de senaste månadernas tragiska dödsolyckor på arbetsplatser. Hur kraftfullt kommer du gå in där? Nu är jag helt säker på att myndigheten håller på att planera väl och prioriterar väl med utgångspunkt från uppdragen som myndigheten har. Så att jag får ju prata med alla medarbetare och chefer innan jag kommer tillbaka och talar om exakt hur vi ska prioritera. Hur är du som chef? Jag hoppas att jag är lyssnande och inkluderande och nyfiken och jag rör mig gärna framåt och provar nya saker.